vi kan. Noobs OK. Som att deras lager bestod. Eller oh, oh yeah! Bada. Gustavo Almodóvar. Vad fan är det ifrån? Det är en sån här nyhets... Så här reporter i USA. De har ju såhär klippt ihop, men han, varje gång han, åh jävlar. Ja, just han säger sitt namn. Ja, just det, det var exakt likadant. Och så nickar han till och med huvudet sådär. Ja, det är så ja. Superskärmigt. Just det, du hörde. Det är crazy med alla råttorna som är. Vad fan var det där? Jag har inte sett några råttor. Oh! Nej! Här, nu kommer. Jag ser det på och sänder det i kroppen. Satana. Och de är fan på F. De jävla brottorna. Jag spånar F. Ja, jag kommer att möta dem. Vi knipsar dem nu. Nu knipsar vi dem. Hörrni, de har fått korne på mig. Åh, jag gör jobbet. Jag är ny på jobbet. Flametrooper kid, jag ska ha det. Och jobbet är att döda fools. Åh, jag har gjort fel. Jag har gjort rätt. Spaden är här. Jag bjuds. Hej och pappa, ha det bra. Syns på hotellet sen. Nej. Åh, kommer Navy och drar upp mig. Jaj, pappibulle. Pappibulle. Där. Man skjuter i blindo och får kills. Det är det bästa som finns. Där är en snubbe. De har ju tagit... Skulle... Vad? Det skjuts ett landship. Det är jättebra. Vi har två landships här. Ja, den är... Yeah! Oh shit, den är bara oh, what the fuck? Oh yes! Hur gör du det där? Jävlar! Fan, vad är det för jävla vapen? Det där var min light grenade. Aha, shit. Jag har mjukat upp den innan. Ja. Verkligen. Satan vad smart. Någonting om Ranelid. Och Gunde Svan. Berätta mer om Gunde Svan. Åh jävla, Oompa Loompa! Mm! Försökte dem. Sätt en flär där bara för att jag ska få folk på vägen. Ja. Vi har många där. Jo, jag såg det. Oh shit! Holy fuck. Jag är John Rambo. Du märker att det är krig. Ja, det gör det. Ta dem det bakom oss. Ja, vi går dit. Okej. Okay. Inte ha dem i våra bomba. Nej. Allt jag vill ha till julklapp är att jag ska kunna sikta med ett snipergevär. Någonting. Jag fick en double stick grenade kill. Det var nice. Åh, oh, nice. Åh, oh, du! Åh, oh, jävlar, jag fick också en. Om ni vill såna kit. Ah, ja, LMG. One shot av Nobresa. Åh, oh, snyggt! Och så blir jag resad. Ja, jag stryker in sprutan i rumpan på mig. Har ni fortfarande inte blivit av med tanken? Det är en på oss. Det är en som sitter på vår stridsvagn. Shit, har de stridsvagn eller? Nice, bra jobbat. Åh, Karapu, yes! Ja. Tack, bro. Holy fuck, Obrez. Karl Heinz. Oh yeah, boypy. Boypy? Jag vet inte vad. Hahahaha!
här borta för? Ja. Nu får vi försöka igen, nu är jag och Jimmy, vår vänskap kan flytta berg! Och vi har en dreadnought bakom oss. Mm-hmm. En dreadnought. Jag kan förstöra berg. Precis, ni kommer bli torsk. Dreadnought, ja. Den kommer ju smaska. Ska jag undra, ska man... Fan, jag ska nog. Alltså, är det något gott, så kommer jag smaska. Samma. Du. Jag älskar något gott. Så gott. Ah, men fuck. Ja, ah, det fick mig. Ni stod i en sån jävla klump. Det var helt sjukt. Och jag bara, nu sylta och safta dags. Och så fick jag två skapar. Aj fan. Shotgun. Granate. Det här klippet. Ja, vi börjar väl med att defa B då. Åh, nå häst jag. En till. I'll take it. Så interaktivt när de ska ställa frågor och sånt där. Oj. Det där var amazing. Åh nej, det är fler av de jävla kuksuga klanen. Kuken. Fuel, eller? Ja. Nej. Jo. Det är typ bara två, eller? Ja, men det var Tatsumura 77 och han, den här, som var stensugarna. Ja, just det. Kul. Tappar vi det? Kul. Auto Rocket först. Vad fuck det, den här kommer bli skit. Och så körde han på den, blev han disabled. Och så sprang han in nära på att la en mina framför och en bakom honom, och han tvungen att hoppa ur. Hej! Den här flaggan har en cool pistolflagga under sig. Kan ni se det? Titta här. Va? Kom upp, kom upp, kom upp. Titta här. Ja, där ja. Wow! What's up med det? Aldrig sett. Är det för att vi... What? No! Åh, sug mig! Den ska sparas. Det var ju inte snyggt någonstans, det var bara... Hur skjuter du mig? Nej! Jag var ovan på dig! Åh, det är jävla råtta! Fan! Jag tänkte att det var ingen chans att han kan skjuta mig genom muren, men fan. Jag kommer på kanten och så jag kan se om det kan inte. Ah, de är på mig! Grappu! Han är på mig! Han är bakom! Eller? Det är fler här också. Åh, oh, shit! Det är blöj. Okej, okay, du jobbar inga. Ja! Fuck me! Fan, det var 50-50, jag visste inte vilket håll man kunde komma. Åh, ni kan bara suga mig! Kan man spara det där då? We control all objectives. Nej, jag kan spara om du vill. Nej, landchipet. Det är ju precis där ju! Landchipet? Ja, det är precis där. Okej. Ja, fick en 100% träff. Han borde dött. Var är du? Nej, det säger ibland nu i alla fall. Disable! Oh! Airplanes, mortar airburst, we repair, Lewis can lower it. I'm not sure Lewis can lower it. Åh, jag bara nästan snubbe och spada en till. Så, nice. Det är bara en liten sväng. Fy
4 AP crew. Åh, oh, 3 spaden! Åh! Oh! Du vill inte bara låsa här, ska vi? Jo. Jävlar! Vart är du, Echo, är frågan? Ja, du är där. Ha, nu vill du komma in! Jag har 2 skador på granaten där. Älskar Ilfe! Jag har fan ingen. Åh, oh, dog du! Åh, oh, dog du! Åh, oh, dör du med spaden? Kanske? Ja! Nej! Ja! Åh, dör du! Åh, dör du! Nej, det där var amazing. Det var allt jag ville. Sparar vi.